Capwork här. Yo. Arlanda. Yo. Dag två. Yo. Blaster ut den. Det är mayhem. Yo. Det är mayhem här då. Jag har sovit 4 timmar. Fyra timmar. Ingen båt, ingenting. Hoppningsvis på väg idag. Random bastards. 23 timmars delay. Istället för att dyka upp i Queens så dök upp i Knivsta. Vi har 23 timmars delay. Sitter och väntar på att Norwegian ska skicka in ett ryskt gammalt plan så det kan åka in. Ja, det fanns ingen el. Ingen wifi, ingenting på det planet. Det är bara ingen entertainment överhuvudtaget. Vi blev ombedda att ta med en egen bok. Och det är sant. Vi fick ett e-mail där det stod det. Ta med egen underhållning. För de har ingenting på planet. Å andra sidan så är allting ready och klart i New York. Så det är spännande att vi har väl kommit fram. Brain spotters out. Right. Can we go with them? 25 timmar okay. Sedan på Jesus i plan av New York. Ja, det är lite. Nej, don't need it. Äntligen på plats. Det tog jättemånga timmar, jag kan inte räkna, 36 minst. My cousin Nordy. See? Got Mike Strange. Still made it. Get CP behind the wheel. Yo, wood gripper. Yes, Chris. What up? Speak some Swedish in the camera. All right, vi har precis landat i New York City. I am a sinner. Who's probably gonna sin again? Lord, forgive me. Things I don't understand. Sometimes I need to be alone. Check, don't kill my mind. I can feel your energy from two planets away. I got my drink, I got my music, I won't share it with the new. Don't kill my vibe. Trey, don't kill my vibe. Trey, don't kill my vibe. I'm trying to keep it alive and I compromise the feeling we love. You're trying to keep it the vibe, then only coast. I'm a radio buzz and I'm looking right past you. We live in a world, we live in a world, don't do different acts. So we meet in New York. Uppenbarligen den nya quarantine center. Freedom Tower. De jobbar snabbt här. Vi turistar ut den här ute på gatan. Förundras över de stora byggnaderna. Plus jag är döv. Det fick sån lock i örat på flygplanet. Jag hör 20% av jag brukar höra. Jävligt flummigt. New York, vi kom hit äntligen. Hur lång tid tog det? 48 timmar sammanlagt? 48 timmar någonting. Nu är klockan för oss också typ 7:30 på morgonen. Så man är lite småseg också. Efter en lång flight. New York, jävligt. H-A-L. Hey man, Nord. What up, dude?